Ja, om ni undrar vad de här dårarna gör så skapar de alltså sina egna vykort, alltså memories for life. Och det gäller att posera så mycket man bara kan. Och nu blir det väldigt mycket vackrare, så passa på och gör sånt här. Se hur det blir alldeles strax. Ni kommer ner till Aarhus Beach Store där vi har den här funktionen. Bara gå ner och fixa hur kul som helst. Nu ska vi se hur det blev här. Den där blir ju fruktansvärt bra. Det där, nu ska vi se hur det där blev då. Kolla vad vackert! Alltså, har ni sett någonting vackrare? Det är ju värt att göra en staty utav dem. Ja. Du, vad heter du? Elin. Och du brukar vara här på Åhus? Ja. Vilken klubb kommer du ifrån? Hässleholm. Såklart. Vad är det bästa med Åhus Beach? Kompisar och att vinna. Berätta om de här. Ja, de är mina väldigt fina kompisar. Mm. Okej, okay. Vad tycker du om de här häftiga grejerna då, att jag kunna göra? Ja, väldigt coolt, väldigt vackert. Ja, vad ska du använda det här till tror du? Jag kan sätta upp det på väggen. Ja, ge det till mormor eller sånt där. Ja, exakt. Kommer ni till Åhus Beach och gör sånt här? Ja, träffa mig.